Ikväll har Bragden premiär här i TV4. Det är en ny serie. Gunde Svan återförenar männen och kvinnorna bakom några av våra allra största svenska idrottsbragder i modern tid. Ja, sportögonblick som vi aldrig glömmer, eller hur Gunde? Nej, det stämmer bra det. Välkommen också Per Karlén, världsmästare i handboll. Och programmet ikväll handlar naturligtvis om Prag 1990. Ja. Jag måste bara fråga först, är det läderkalsonger som du har på dig? Eller vad? Nej, inte kalsonger alltså. Då har det varit väldigt illa. Det är mina läderhosor. De är väl lika, ja, de är 25 år gamla nu. 25 år, ja. Första maj går de på, sen kliver jag ur dem sista september. Ja, tvättar du dem någon gång också, eller? Ja, jag brukar bada en gång om året. Ja. Så om det sticker något i näsan så vet du vad det är. Ja. Ja, då lämnar vi dem helt enkelt och går in på bragden. Vad handlar det här programmet om? Vad får man se? Ja, just bragder från våra kända svenska idrottsmän och kvinnor som du sa i inledningen. Och det är sånt där som etsar sig fast och som är inte bara en stort i ögonblick, utan det är ordets rätta bemärkelse, bragd. Att det är någonting som Per och de gjorde här 90 mot ryssarna. Det blir en annan dimension på något vis. Man gör någonting som ingen har förväntat sig att man ska göra. Och nästan så inte de förväntar sig det själva. Vilket är spännande att höra hur olika diskussionerna gick i laget. Om det var möjligt att rå på ryssarna som var en övermakt utan dess like. Kolla, nu får jag stå upp här. Jo, för det är väl det som är charmen med programmet. Man kan nörda ner sig i varje detalj i framgången också. Men vi kan ju börja lite smått bara den här morgonen. Ja. När ni liksom lagsamlades inför den här VM-turneringen, vad hade ni för förutsättningar då? Vi hade ju knappt vunnit mot något öststatslag, för det var ju lite öst och väster på den tiden. 90, jag tror att vi är precis där, 86-87 vann någon match mot ett öststatslag då. Och Ryssland tror man aldrig, eller Sovjetunionen heter det på den tiden. En oavgjord match tror jag det var. Det var som fanns i bagaget liksom, när man nu går ända fram till finalen. Men 88 gick, blev vi femma i OS. 86 spelade faktiskt bronsmatch. Så det fanns lite sån här tendens. Vi bytte ju coach då, 88. Så kom ju Bengan in. Precis, och det här var ju turneringen när det blev Bengan Boys mellan folket. Ja, ja, satt du hemma och tittade? Nej, då var jag faktiskt aktiv i allra högsta grad själv. Så det här är ett sånt tillfälle där jag var inte på banan men det hände så att säga. Just den här bragden, men jag har några som jag verkligen kommer ihåg. Ska vi ta och titta på hur det kan se ut ikväll när ni börjar bena upp den här framgången så här? Ja. Hallen ser ju ut i mitt minne precis som den var. Det var här vi sprang ut. Och det var här som vi fällde den ryska björnen. Detta är ju genomslaget för svensk handboll, utan tvekan. Nu går det fort till svenska laget. Lander upp. Och mål! Fick på höger sida. Pjärn Thorsson ensam med målvakten. Och mål! Och gör en underbar knorr. Ryska Len ensam skjuter mål. Yes! Ja, nu fick du också ståpäls. Ja, det såg jag. Ja, du har ändå sett det här förut, om man säger så. Ja. Ja, men okej. Okay. Hur såg vägen upp fram till finalen då? Jag tror att vi mötte Algeriet i första matchen. Och sånt där. Det var lite så här halvtufft, men vi vann den till slut. Sen tror jag Frankrike också såg bra ut. Ungern tror jag vi mötte kanske också. Det var fransmännen som var på så in i bängen. Ja, de slog lite på sig. Slog? Det var ju slagsmål. Ja, slagsmål nästan. Ja, det var rätt tuff match faktiskt. Men vi vann ju på den tiden, slog vi ju Frankrike. Så att, nej, det gick, man kan säga att vi hade flyt hela vägen. Får man flyt i början så är det ofta så. Med lag, det är som vi tycker ishockey. Det är en utexempel, man flyt från början. Så funkar ju det, va? Vi hade på den tiden spelade man ju inte semifinal, utan man spelade ju två grupper då. Så att ettan gick till final och tvåan gick till bronsmatch. Och när vi spelade då sista matchen i gruppen mot Rumänien så kunde vi, tror jag, förlora med 10. Så vi var rätt lugna där på något sätt. Vi tror vi förlorade med ett mål då. Så sen var det ju klart för final. Men ni vann VM, och det är ju naturligtvis bragden också, men det fanns ju något ytterligare dimension som gjorde att ni blev just Bengan Boys och att handboll blev så populärt. Har du satt fingret på vad det var för någonting?
Ja, alltså genomslagskraften var ju naturligtvis, ja, vi pratade hockey, jag är ju hockeynörd också naturligtvis, Sverige-Sovjet på den tiden. Mm. Det var ju liksom, och nu blir det ju från 90 kan man säga, så blev det lite Sverige-Sovjet-Ryssland, OSS eller vad de kallar sig, i handboll då. Så det var de här stora kamperna, så det var en start. Men det är klart att... Men det var ett kul gäng också. Ja, ja det får man inte glömma. Det finns ju faktiskt en krönikör i Expressen. Mats i förnamn, han kallade oss att vi var en ambulerande svensexa som for runt i världen. Det var så där kanske. Men det kändes verkligen när man träffar just det här handbollsgänget att det var just den här stämningen nu så här långt efteråt också tyckte jag. Mm. Och det var ju så, ja, det var så nytt för mig och så ni kändes så äkta på något vis. Ska vi ta och titta på hur det såg ut när ni återförenades? Ja, ja. Ja, här är det, gänget. Ja. Det gick inte direkt... många sekunder mellan skratten, kan jag säga. Håller ni kontakt fortfarande? Ja, alla är nästan aktiva. Det är ju nästan helt otroligt. Alltså, de som var där är alla aktiva inom handbollen på något sätt. Antingen är man ju tränare eller så är det... Liksom, det är ju helt otroligt att en generation kan bli så många spelare och så framgångsrika spelare och tränare och så vidare. Så att... Det är också unikt i det laget som Bengan fick fram då på 90-talet där, med den här kullen då som är, man kan säga vi är 60. Ja, vi kan säga 60 kull upp till 64, 66 kanske så. Är ni alla 2 meter långa? Nej, det är vi inte. Vi har väl någon knatte också. Och 1,90. Ja, precis. Ja, vi ska ju ha 2 meter över axlarna helst också kanske. Men du som har liksom träffat alla idrottsmännen bakom, och kvinnorna bakom de här bragderna då, finns det någon liksom gemensam nämnare som inte bara handlar om själva just det här med att det är ett skönt gäng eller att det finns något annat som ger det där sista gnistan? Ja, det har ju varit lite olika beroende på vilka det var. Som i ert fall så var det ju att ni slog en övermakt på något sätt, någon sån underlägesgrej, och vilket är ju en fantastisk känsla att köra och få göra själv också, det tycker jag också. Men också olikheten åt andra hållet, att Carolina Klüft, Stefan Holm och Christian Olsson går dit till OS i Aten och levererar precis det som vi svenska folket framför tv-apparaterna kräver. Alla tre, samma kväll, inom 24 timmar i princip, så är det 3 OS-guld till Sverige, vilket ja, förmodligen aldrig kommer hända igen. Att kunna leva... Nu får jag sådär. Ja, men jag kände också att... Vad är det med de här idrottsprestationerna som gör att vi liksom kan sitta och titta på dem åratal efteråt och, liksom, och man får resning igen, eller så, fast på armarna menar jag. Ja. Nej, jag tror att det är så, den känslan, den etsar sig fast på något sätt som är unikt. Och det är därför vi kallar det också just bragder. Jag tror inte jag har något bättre svar. Nej, jag tror faktiskt att det kan vara någon underliggande... Jag tror faktiskt att vi är ett ganska litet land. Sen är vi otroligt duktiga på idrott. Vi är nästan världsmästare i idrott. Man ser generellt på våran... Nu är vi 10 miljoner visserligen då. Men jag tror att det har lite med flaggan att göra också. För jag tror liksom när man går in där, jag tänkte i alla fall många gånger, nästan varje match, de 300 drygt jag gjorde liksom, att det var, jag spelar ju för landet liksom på något sätt. Så det var ju lite så gladiatorkrig liksom för landet. Det hade jag i min hjärna och jag tror att det var många, jag försökte ju sprida det liksom, att det är, nu spelar vi faktiskt för landet. Och jag tror att många som man har träffat ute så sa, alltså, de slog ju hela tiden på, ja men det är liksom, jag får ju kämpa på ett sätt. Mm. Men det träffar man då en människa, ja, man till exempel ute på en bar eller någonting, så säger jag, kämpa inte du, går inte du upp 6 för att du ska börja jobba 7? Du kämpar ju på ditt sätt. Mm. Så vi kämpar ju, alla kämpar ju, för man kan ju inte ge upp. Nej. Jag citerar Björn Ferry, människorna gör det bra faktiskt, det är något av det bästa han har sagt. Ja. Ja, har du känt så att du har liksom slagits för flaggan någon gång när du har liksom legat där? Varenda gång det var stafett speciellt, annars så individuellt också naturligtvis, men framförallt när det är stafett och du har flera lagkompisar som det också hänger på, då gör man det tillsammans. Och de gulderna kommer man ihåg minst lika bra som, för då har du... Då hade jag 3 till att dela glädjen med. Mm. Och du fick dela glädjen med ännu fler i ditt lag. Så det är just de här ögonblicken när flaggan går upp och de spelar Det är lite speciellt. Jag tror faktiskt att alla länder är väl, eller alla är ju nationalister. Jo, men vi är så små. Eller? Vi borde inte kunna göra som vi gör många gånger. Ja, vi måste ju kolla bara, Gunde, på dig. Vi hittade en gammal bild, naturligtvis. Här. Ja, Sarajevo. Måste vara.
vad fin du är. Ja, var före Let's Dance innan du blev, gick ner dig. Ja. Alltså, på långt som Thomas Gustafsson nästan. Ja, ja. Ja, programmet är alltså premiär ikväll klockan 20 och det ser vi mycket fram emot att titta på. Tack snälla för att du kom hit. Ja, tack väl. Ja, snygga. Snygga de där. Ja, det blir